Hej! Jo, nu är det lucka 6. Jo, jag tänkte säga så här. Jag skulle ha faktiskt gjort den här videon som en story tag. Alltså sådana varig videos. Men jag tänkte faktiskt. Nej, men jag tar det här som en julkalender och berätta. Det kan jag säga att den här luckan kommer jag berätta lite. Lite en story tag. Faktiskt som har gått igenom mig. Ni kanske har, jag har gjort en video som handlar om min hälsa, hur den är nu. Det har jag berättat i någon slags video förut, tror jag det var. Typ i våras. Eller vintras, förra vintern. Och det kommer jag berätta om hur jag mår idag. Och hur jag. Ja, och så. Men jag tänkte faktiskt backa lite. Så ni får flytta er lite. Så. Och så kan jag komma. Att ni får komma fram. Kom, se, kom, se, kom, se, kom, se. Nej, jag ska vara. Så här. Den 18 januari. Så. Eller. Rättare sagt, om man ska säga såhär. Förra vintern fick jag väldigt stöd till min gode man som är min gode man Moni. Som heter, jag tycker att du ska kolla upp vad det är som är fel på din rygg egentligen och sånt där. Jag har haft en besvär med min rygg i 4 år. Och jag har haft det svårt med akne. Haft jättestora på ryggen. Jag kommer inte visa hur min rygg ser ut. I alla fall, jag hade väldigt stora finnar på ryggen. Jag har haft problem med det. Sen jag gick i. Jag vet inte. Jag gick i säkert sexan. Slutet av sexan. I början av sjuan tror jag. Började med det. Att jag hade besvär och sådär. Och sen vägrade jag duscha när jag gick i högstadiet. Det var samma veva jag blev mobbad. Om ni vill veta hur det gick med min. Lite så här så kan jag separat video på det. Ingen någon lucka men nästan alla mina luckor slagit slut så kan jag göra det. Om ni vill det så kan ni om jag får 5 likes på den här videon så gör jag en sån här separat video och berättar om min mobbning så. Nej men ja, då vågar inte jag duscha och sådär. Men sen när jag gick i gymnasiet då vågade jag duscha och allting sånt, men det var så för förra vintern som pushade min gode man Moni mig att hon kände en hudläkare. Jag tänkte, shit, vad är det, vad gör de då? Ska de klämma så här? Men det gör de inte, de tittar faktiskt hur du ser i ryggen och hur man ska göra åt det och sådär. Efter det så bokade, eller vi fick en tid, vi fick nummer till en hudläkare som hon haft lite besvär tror jag, eller var det hennes döttrar och så. Så vi fick en tid dit den 18 januari förra, seriös jävla lapp, förlåt jag svärde, men det var en lapp, en notislapp som sitter fast. Glöm bort det. Då den 18 januari så åkte jag och mamma, min mamma Eva-Lena, ni vet det här laget, ända bort till Upplands Väsby. Och där fick vi träffa min gode mans hudläkare, fast hon tipsade i mig nu så. Och fick se min rygg och se ansiktet, jag hade väldigt mycket här, alltså inte mycket men lite här och ja, mest på ryggen sådär. Och hon tyckte att det var jätte, alltså man såg att jag har ett litet ärr här på ryggen. Jag tror ett litet ärr tror jag kvar. Och hon sa så att jag håller ni på klämmer, alltså som jag sa. Min syrra gjorde det i somras, alltså förra sommaren. Alltså 2015. Och så. Så började precis att hon började, jag fick spänna så här. Att hon fick göra det.
Jag kände ingenting av det. Om jag skulle slappna av så här, då skulle jag känna väldigt mycket. Och det gjorde väldigt ont. Men jag spände så jag kände ingenting. Efter det så fick jag ta blodprov. Alltså i armvecket här. Eller i andra. Jag vet inte om ni ser. Den andra. Och det är för att det, för hon tyckte att jag vissa, om jag skulle börja med, jag tar ju medicin för det idag. Om jag skulle börja med medicinen den dagen heter jag började i högsta, då skulle det gå en djup depression. Vissa blir ju det när man tar den för tidigt. Och vissa tål inte den, för den tål inte kroppen. Alltså den är väldigt stark i min kropp. Men som tur att den tål mig faktiskt. Ja, medicinen tål mig. Tur att den gör det. Jag träffade min hudläkare i tredje månaden. Nu har inte jag fått en brev. Hon kanske sa någonting till mig och mamma när vi var där sist. Men för tredje månaden har vi åkt dit och pratat och hon fick kolla på min rygg, hur den ser ut. Och så får jag åka, nu är jag inte i Upplands Väsby nu längre, nu får vi åka ända bort till, vad var det nu? Danderyd, nej inte Danderyd, Mörby centrum får vi åka nu och träffa min hudläkare, för hon har sin huvudkontor där nu. Och jag får ta blodprov, inte just där, men då får vi åka till Jakobsbergs sjukhus och ta blodprov, eller jag rättare sagt, inte vi, jag får göra det. Och så kan jag slappna av, men ibland kan jag spänna så mamma får prata lite. Jo, allt bra, så julen närmar sig och sen klart. Men jag har ju gjort det flera gånger. Men som jag sa att jag har ätit den väldigt länge. Och jag kan ju säga, första fick jag ju medicinen som sån här jättestor, alltså sån här. Nu, och så har jag fått sån här kartong och sånt där. Samma företag som skickar lite sådär. Och det var här den, så här heter den i alla fall. Och det är faktiskt Rokaton heter medicinen som jag tar. Den tar jag två gånger på dag. Det är faktiskt morgon på frukost och den andra tabletten tar jag sammanhängande med middag. För jag vet inte varför, men det är i alla fall två gånger på dag. Jag tar inte den till lunch. Det gör jag inte. Det är frukost och middag tar jag den. Och den 18 januari nästa år, alltså 2017, har jag ätit den här Rogaton i ett år. Och om ni säkert undrar, hur är det med mig den hälsan idag? Jo, jag tycker att jag var hos min syrra för 2 veckor sedan. Ja, det är 2 veckor sedan om man tar bort den här veckan då. Den här veckan är ju 2 veckor sedan. Så sa hon såhär, fan vad snygg du har blivit syrran, sa hon. Det är ansiktet, det har blivit så här bättre och så. Och så ryggen såg hon, och det ser jättemycket bra ut. Och mamma såg det för några veckor sedan också. Hon tycker att det ser jättebra ut. Jag har provat innan jag började med den här medicinen, testade jag en salva som jag tar på nu på Baseron. Det är för att man kan tvätta lite, hur det ser lite finnar någonstans vid brösten eller vid naveln, under naveln och sådär. Så. Men jag har gjort det och jag använder det lite idag. Det gör jag inte så mycket för jag tar bort vissa här i nacken. För den går ju bort lite. Jag har sett det lite på reklamen. Det funkar inte så bra. Men på nacken funkar det faktiskt. Så den 18 januari har jag hållit på med i ett år. Jag vet inte hur länge jag kommer att hålla på med. Jag tror ända fram till när det börjar bli vår och så. Ska vi återkomma igen? Kanske januari eller januari eller december. Jag vet inte när jag ska dit igen och ta blodprov igen och sådär. Jag har glömt bort. Eller jag har inte fått ut någon kallelse än. Ja. Det var en sak som jag ville berätta för er. Och en annan sak. Fick jag ta en liten notislapp här för fuska lite. Den 13 maj, alltså precis när jag var namnsdag, så gick jag till ungdomsmottagningen. Och man som blir tjejer måste gå till en
ungdomsmottagningar eller en vårdcentral och gå en gynekolog, jag kan ta ut det så bra, och sära på benen och kolla hur det ser ut. Ja, ni vet det, ni är kvinnor, ni vet det här. Och jag gjorde det, jag spände mig, jag tycker det är obehagligt att göra sånt. Jag kommer till se detaljer och sådär. Jag tycker det är obehagligt och sådär, men det såg positivt ut för jag har, det blir lite det jag berättade, att jag har starka muskler, kan jag säga. Jag har starka muskler på den delen. Och så, och sen någon slump frågade hon, heter, ja, hur är det med din kost och sånt där, jag äter som du ska och sådär. Men då var en liten grej som nämnde min syrra, Linnea har inte fått sin mens. Det här är väl kämpigt att jag ska, det här är egentligen privat, men jag vill faktiskt berätta för er och sånt där. Om någon gång att jag gör en morgonrutin och kvällsrutin, då kanske ni vill veta så här, vad tar Linnea för tabletter? Eller Manga Linnea tar för tabletter? Drogar hon? Nej, det är inte så. Nej, men då, precis då, då sa hon så här, men det är inte bra. Och samtidigt så pratade jag lite med min barnmorska och sådär och dittan och dattan och så. Till slut så var jag tvungen att ta blodprov, eller alltså cellprov, eller nej, inte cellprov, men någon slags blodprovvärde, alltså mina blodprov, hur det är i min kropp och sådär. Och så fick jag, då sa hon att de skulle få svar om några veckor. Och den dagen, nej, men det var ju en dag lite, då följde min syrra, då fick vi, att vi fick komma tillbaka den dagen, två dagar innan midsommar, alltså den 22, nej, nu ser jag fel till er, förlåt. Ja, i alla fall, det är väldigt jobbigt för mig, tycker jag. Nej, men jag tog ju blodprov med tillsammans med min stödperson här på boendet. Alltså, hon är kanon. Hon följde med mig, jag tog blodprov, hon pratade med mig och hon hållde mig i handen. För jag känner mig osäker, jag känner... Då sa hon så här, och då fick vi träffa denna hudläkaren, eller hudläkaren, läkaren som jobbar på ungdomsmottagningen. Och precis då så berättar han hur det kan utvecklas och sådär. Jag har tagit en sån här blodprov på anväcket förut. Samma veva. För 5 år sedan. Och så. Men sen precis sa hon att vi ska komma tillbaka om några veckor. Och hon frågade så här, vad gör du den 22 juni? 2 dagar innan midsommar alltså. Alltså, ja, nej, ingenting. Jag ska jobba. Jag slutat, ja, sådär. Och sen skulle jag träffa dem 16:30, hudläkaren och min barnmorska. Och sen tog jag en personal. En vikarie hade jag med mig då. Och då berättade de att jag har dåliga värden. För 5 år sedan hade jag positiva. Men nu har jag inte bra. Alltså nu är det säkert bra, men för 5 år sedan var det positiva, men nu den 22 så fick jag beskedet att mina levervärden inte ser bra ut. Vi sa till läkaren sen efter ett tag så att den medicin jag tar för Rokaton, ni vet det här som jag visar, kan ju påverka att jag får inte min mens, för den här medicinen är skitstark för mig. Efter det så, jag visste inte vad jag skulle göra. Jag blev jätteledsen. Och efter ett tag så, nej, det kan inte vara sant, tänkte jag. Shit. Jag tänkte på det när vi gick därifrån. Jag grät och grät och grät hela tiden. Så min vikarie tröstade mig. Vi står ju väldigt nära, men han har jobbat här längst av vikarierna. Och så
Efter det så, ja. Men då skickade den läkaren från ungdomsmottagningen en remiss på, vad det nu då? Jag vet inte om det var Karolinska, nej det var Danderyd. Och då skulle jag träffa en specialist, alltså som är väldigt, som kan jobba med gynekolog. Då skulle jag exakt göra samma sak och sådär. Och det var den första i september så fick jag tid. Och då följde mamma, Eva-Lena, min syster, Emma och Hugo, fast han sov tror jag det var. Och gick jag och min syra in. Min syra är van för hon är ju läkare själv, fast det är inte sån läkare, hon jobbar ju med barn. Så hon följde med. Efter det så kände jag lite så här, nej. Men då sa hon, ja då kan du bara, när du känner dig redo Linnea så kan du bara gå in och ta av dina byxor, trosor och så. Då sa jag, eller jag sa ingenting, jag sa, jaha, är vi redan pratat klart, tänkte jag. Men då var det så här, men nej, jag klarar inte. Så jag stammade, blev svart, jag svimmade inte, men det blev svart, jag vägrade att göra det. Jag vet att någon gång måste jag lära mig, men nu är jag är bara 23 år, så jag känner bara så här, nej, så där var jag. Jag fick panik, jag tycker det är obehagligt att, alltså när jag tar av mina byxor och mina trosor, men det är inte så farligt. Men det är bara när jag ser hela mojängen man ser. Nej, det går inte. Efter det så, efter ett tag så, nej men då förklarar de lite så här. Men då skickar de dem en annan remiss som jag kunde, som jag ska gå till. Och det var ju att jag skulle åka till, vad var det nu då? Karolinska då. Och det var inte så länge sedan, det var typ faktiskt i november faktiskt. Alltså nu i förra året, nu i december så. Att jag fick en remiss till en som man kunde göra på magen, alltså en ultraljud på magen istället. Och då tänkte jag att den kan jag ta. Och så, men när vi kom dit så behövde inte jag göra det. Vi blev såhär, jaha. Då pratade vi lite, jag kommer inte ihåg exakt vad hon sa, men hon fick se in på min rygg, vi förklarade att jag tar en annan medicin som är ju Rokatan, som jag sa. Och för 5 år sedan var de positiva, men ja, ni vet det här lagen som jag sa. Efter det så åkte vi hem igen, jag och mamma. Då fick jag ta blodprov och så. Om det skulle se konstigt ut så skulle de sätta in med en annan sak på mig. Men det kommer jag berätta alldeles strax. Skulle jag ta ut en medicin, men jag skulle vänta på provsvaren. Och den, jag tänkte hur länge ska jag vänta det? Så jag tänkte att jag skulle börja med den medicinen på en gång. Men jag skulle vänta den 25 november. Och då fick jag, sa de att jag har precis pappret här i närheten, men jag kan inte, jag kan fatta det kort. Att, som jag har sagt flera gånger till er, att jag gillar att ha grabbyxor, alltså allt som grabbtröja, den här är V-ringen, tjejer har ju det ibland, men ja. Som jag sa, 10% av kvinnor får manlig hormoner och sånt där. Men det är inte så att man blir, oj, man får en snoppel några veckor. Eller man blir helt så här, nej, det är inte så. Men den dagen jag blev lite så här, aha, jippie. Men då ringde, mamma sa att jag kunde ringa henne när jag har tid. Jag ringde henne men hon var säker på jobbet eller så. Sen ringde min syrra och sa att du får komma hit om du käkar middag och leka med Hugo. Min Hugo är min systers son. Och så kan vi prata och sådär. Så ringde jag till mamma och sa att jag tackade ja och kom dit. Men vi väntar med det. Så
Den dagen jag fick veta beskedet så sa de att jag skulle börja med p-piller. För då, för tredje veckan eller fjärde veckan så kan det börja med min mens börjar som det ska, att jag kan få min mens som det ska, Och då tänkte jag, ja, jag börjar med den. Men hur ofta ska jag ta den? Varje dag. Alltså, den ser ut så här och, vad ska jag säga först? Ja, den ser ut så här faktiskt. Den heter mikrogram. Vissa, det finns ju olika, men den tar jag faktiskt. Samma tar jag den här på morgonen, tar jag på morgonen också. Och den här tar jag på kvällen också, som jag sa. Alltså på middagen då. Jag kände så här, aha. Och så frågade morsan också, går det bra att Linnea tar den här Rokatonmedicinen sambandet med den här? Ja, det funkar. Om det går för henne så. Det går och sådär. Det är jag lätt att svälja tabletter och sånt där. Och ja, nog med det. Så jag har typ ett 10% man, jag har, alltså det är en liten stapel, så jag kan ha en sån där stapel, manlig hormon och så. Och till slut kan det bli att jag kan få min mens i småningom om jag äter de här. Och de här kan jag äta hela tiden och sådär. Jag kan visa hur de ser ut. Ja, just det, jag kan visa hur de ser ut. Jag vet inte om ni har sett någon som visar p-piller. De ser ut så här, p-pillerna i alla fall. De ser ut så där. Och oops, där åkte min kepa ner. Och min Rokaton, alltså ni kan inte se dem, men de kan i alla fall, de ser ut så där. Och varje söndag kväll när jag har varit i det här gemensamma rummet så fyller jag på i en sån här dosett faktiskt, som jag heter. Min farmor hade den sån här förut. Det är exakt, min farmor hade den här. Men efter min farmor gick bort så fick jag ta över den här, för att till slut vi skulle ju köpa en dosett, men sen så mamma, nej, men jag har en lådan efter farmor. Så jag tog den här faktiskt. Så imorgon ska jag ta p-pillen och Rokaton. Jag kan visa hur den ser ut faktiskt. Jag vet inte, så här ser Rokaton ut, tabletten. Ser ni? Ja, hoppas det. Och sen p-pillen. Ni kanske inte ser den, är så liten. Så liten. Ja, ni såg ju förpackningen, men så. Och om ni är säkert att undra, om ni har frågor omkring det här, så får ni jättegärna ställa frågor till mig på kommentarsrutan där nere, så ska jag försöka svara på dem när jag har gjort alla de här luckorna för er. Så kan jag göra en separat video och svara på er fråga om det. Men jag hoppas att ni vet nu hur min hälsa är. Jag mår bra annars. Och jag ser fram emot en viss dag i mitt liv. Men det kanske jag berättar i småningom. Men jag hoppas att ni mår bra. Så imorgon blir det lucka 7. Så vi ses då. Så gilla den här videon och prenumerera. Och jag kan säga så här, ställ frågor redan om ni har frågor om min hälsa. Eller så att ni kommenterar att ni vill att det är en separat video om min mobbning. Så nästa, när jag håller på med det här efter min julkalender. Så jag hoppas att ni är nöjda med den här videon, så ses vi snart igen. Hej!